videon, dra upp den. Klart lönnen, den är saftig. Kasta upp obunden, den är kraftig. Lär kvarts mille, vart är du aktiv? Ens bugs på nit, vi hämtar in dem en efter en. Aktiv 2-4 genom 3-6-5. Det är Musti och jag Lassi. Wallahi, tränger du nu, kom i rally. Jag öppnar dörren för orten min som en OG. Sticker till Stockholm, pew pew, ringer min homie. Ever on the low B, alltid varit så low key. Ringer upp min mamma för att leverera en trophy. Om jag sagt det en gång, det är det på ordentlig. Ingenting kan gentas, men det sker en nosy. Jag snackar inte tur, inga. Jag ser inte på tur, det går skitsnabbt. Jag kommer fram.